Jag har köpt alldeles för mycket smink på senare tid. Sedan den 25 då man fick sitt CSN. Yay! Och ja, om min mamma kollar på det här, förlåt! Och jag har pengar kvar så oroa dig inte. I alla fall, jag tänker inte ta det i någon speciell ordning så, för jag tänker bara kötta upp härifrån. Allt är inte från Kicks, men jag bara la det där i för det ska bli enklare. Den här mascaran då som jag köpte på Kicks, och det är Lancome Doll Eyes. Jag har den nu på mina ögonfransar och jag gick dit bara för att det var så här 20% rabatt på alla mascaror på Kicks just den dagen. Eller den perioden, jag vet inte. Och ville köpa en annan mascara från Lancome. Men hon i butiken rekommenderade den här. Och borsten ser ut så här. Den liksom är som en kon, blir väldigt smal. Och så här, jag har bara testat den här 2 gånger än så länge. Och idag gillar jag ju fransarna ser ut med den. Men det tar sjukt lång tid att få till dem så tycker jag. Så det är ett litet minus för att jag vill att det ska vara enkelt, liksom att jag bara kan kleta typ utan att det klumpar sig och att det blir snyggt. Men man får jobba väldigt länge med den där. Det jag gillar är borsten, att den är så smal i mitten, för då når man alla fransar. Men jag ska ge den lite mer tid, för som sagt jag har bara testat den 2 gånger. Och sen har jag köpt den här omtalade hårborsten som heter Tangle Teaser. Den beställde jag från Headcare. Jag brukar göra så att jag går in på Price Runner när jag ska beställa något från nätet för att se vart saker är billigast. Och jag vill ju ha en Tangle Teaser för jag har testat det av 2 vänner och den här är gudomligt bra på att trassla upp håret. Och jag brukar inte ha så trassligt hår, men jag är en sån som hellre lägger ner tid på sminket än håret på morgonen. Och då innan jag ska ut ur dörren så tar jag en hårborste och bara typ dödar mitt hår och man hör hur det går sönder. Så jag tänkte att det är bra att köpa en sån här borste som är mycket skonsammare för håret och som faktiskt är till för att borsta ut hovor och inte liksom slita på håret lika mycket. Sen på Beauty Planet så... Fuck, jag glömde det på toaletten. Be right back. På Beauty Planet då, eller från Beauty Planet beställde jag Mineral Veil från Edinburgh Minerals. Och det här är en produkt som jag har haft tidigare i mitt liv för några år sedan och jag älskade verkligen det här. Det är ett löspuder. Men grejen är att de här stora burkarna är så himla dyra. De brukar ligga på runt 500 kronor tror jag. Och jag tycker personligen att det är lite för mycket för ett puder. Men jag gick in på Price Runner och så klickade jag i Mineral Veil då och hittade den för mycket, mycket billigare på Beauty Planet. Så kika där om ni är intresserade. Mineral Veil är inte alltså Bare Minerals Mineral Foundation utan just ett puder. Så idag till exempel har jag concealer och så har jag detta över och sen har jag bronzer och hela den skiten, men liksom ingen foundation. Och den här produkten är jättebra på att suga åt sig överflödigt fett och få concealern och allt att vara på plats under dagen. Så den gillar jag jättemycket. Som sagt, den finns för billigare på Beauty Planet än i butik. Det här är en lite random produkt som kanske inte är värd att visa en haul, men jag har använt det som en idiot den senaste månaden. Helvete! Och det är ett läppbalsam då från Nivea som heter Vitamin Shake, Cranberry and Raspberry. Och det ser ut så här. Det är liksom 2 olika färger som är ihopsnurrade med varandra. Typ vitt och en lite rödare färg. Och jag har det på läpparna nu också och jag är helt beroende. För att man tror ju att läpparna kommer bli mörkare av den här, men det visar ju att de blir ljusare. Och det ser ut som att man har ett jättefint läppglans utan den där kladdiga känslan och det återfuktar faktiskt läpparna. Det finns säkert lite överallt. Och sen så är detta en sak som jag ville köpa, eller har velat köpa skitlänge. Lite nya borstar då. Från märket Zoeva. Ett tyskt märke på jag är helt jävla borta. På sminkborstar. Och jag har hört jättemycket om de här borstarna på YouTube för att väldigt många använder dem. Och om ni vet den där Ira Brush eller vad den heter från NARS som är väldigt omtalad på YouTube. Det är en bred och platt borste som är till för contouring och ja, att skulpturera ansiktet helt enkelt. Men den är sjukt dyr den borsten så att jag vägrade köpa den. Och så hörde jag någon på YouTube jämföra den med den här borsten från Zoeva då som är mycket billigare. Och jag har för mig
Ja, jag beställde det från Zoevas egna hemsida. Och det är ett tyst märke som sagt, så att det kom väldigt snabbt. Och jag är jättenöjd med både pris och leverans och förpackningen. Sen ligger varje borste i ett sånt här eget plastfack. Som är väldigt fint och ja, man kan använda det för när man reser och så vidare. Och även ett sånt här skyddande hölje på den här borsten då. Så den ser ut så här. Den är bred men smal på den sidan. Så perfekt för att skulpturera ut ansiktet så här under kindbenen. Och jag längtar sönder efter att använda denna. Jag har inte gjort det fast jag fick det för typ en vecka sedan bara för den här videon. Zoeva blandar både riktigt hår och syntetiskt hår, så borstarna är otroligt mjuka. Och den här borsten heter Lux Face Paint. Och sen beställde jag även 2 andra borstar från Zoeva. En Lux Highlight. Den ser ut så, också superduper mjuk och perfekt storlek för highlighter på kindbenen. Och sen den sista borsten jag beställde från Zoeva har jag tänkt använda till eyeliner. För att jag har i princip alltid använt en väldigt smal pensel till eyeliner. Men av någon anledning så har jag fått för mig att det kommer vara mycket lättare att göra en vinge om man har en snedställd borste. Vilket jag tycker är ganska logiskt, för då kan man bara lägga borsten, dra och sen är det typ klart. Och den heter Wingliner. Så jag hoppas att den är bra till det. Och sen så på Åhléns så köpte jag en produkt som jag har velat köpa ända sedan den kom ut. Produkten jag pratar om är den här underbaringen från Isadora. Och det här är också en produkt jag längtar sönder efter att använda. Det är en ganska ny produkt från Isadora, eller det är en ny produkt från Isadora som kommer i 2 färger. Och som ni ser så innehåller det en bronzer, ett rouge och en highlighter. Och highlightern är det som gjorde mig såld, och själva förpackningen, för det är en väldigt stor förpackning som ni kan se. Jag har fett stora händer. Och jag gillar att man får alla de här 3 produkterna som jag personligen använder varje dag i en liksom kompakt och inte i 3 olika produkter. Så det gillar jag jättemycket. Så massa tejp, och det är alltid på sådana fula ställen där man ser limmet typ resten av sitt liv. Så här ser produkten ut i alla fall, och highlighten är en jättefin ljusrosa pärlemors highlighter. Och jag gillar även färgen på den här bronzern, för den ser inte så röd ut. För att många bronzers är väldigt röda och det passar inte riktigt mig. Och det kommer i 2 färger. Det här är den varma nyansen, Warm Peach. Sen kommer det även i en kallare variant, och den är köpt på Åhléns. Sen på Kicks shoppade jag loss för typ en vecka sedan, och 2 av produkterna jag köpte där är från Batiste. Och den här såg ni i min förra månads favoritvideo, och jag älskar den här produkten. Det här är 3:e eller 4:e flaskan jag köpt nu, 3:e tror jag. Och ja, jag älskar det. Håret blir jättelent men absolut inte flötigt, för att det är som en spray. Eller fett, jag vet inte, alla säger olika, jag säger flötigt. Så ja, den rekommenderar jag jättemycket. Det är Batiste Dry Conditioner. Och den andra är ett torrschampo från Batiste. Och i morse testade jag den här och blev lite chockad. För att detta är deras torrschampo som heter XXL Volume. Och det var just därför jag köpte den, för att få till liksom lite mer volym. Och jag blev jättechockad för att den här suger upp fett som inget annat. Den här är ännu torrare än Batistes vanliga torrschampon, så att mitt hår var inte så fett i morse utan jag ville mer ha volym, så jag blev chockad när jag sprayade in det och det blev så här typ. Men när man arbetar in det med fingrarna och borstar ut det så blir det skitbra. Och man får textur, för att det kan liksom bli att man gör så fastnar det, och det är ju det man vill ha när man vill ha volym. Så keep that in mind om ni köper den här, att den suger upp fett otroligt bra. Så om ni inte har, om ni har helt rent hår kanske det inte är det smartaste att använda detta, men jag tror att den är grym för de dagarna man har bråttom till skolan och inte orkar tvätta håret. Och sen köpte jag även den här primern från L'Oreal, för att på senare tid har jag varit jättetänd på den skimriga highlightade looken, och därför köpte jag den här primern som heter Lumi Magic Base Pure Light Primer eller någonting, det finns 100 ord på den här, från L'Oreal, och det är helt enkelt en primer som ska ge lyster. Idag var första gången jag använde den, och jag tycker absolut att den ger lite extra lyster och att man inte ser så torr ut. Huruvida den har kvar makeupen på plats och så kan jag inte säga än, för att jag har bara testat den en gång. På Kicks köpte jag även den här concealern från
Max Factor. Och den heter Eye Luminizer Brightener i färgen Fairlight. Jag behövde helt enkelt en ny concealer för under ögonen. Och som sagt, jag är ute efter lystgivande grejer och den heter Luminizer och är till för att ljusa upp området under ögonen. Dock måste jag bara påpeka detta. Den här concealern och väldigt många andra produkter på sminkmarknaden kommer i otroligt få färger. Jag såg bara 3 nyanser av den här när jag köpte. Och den här är den ljusaste och jag tycker inte ens den är inte jätteljus. Och som vanligt så finns det typ inga färger för mörkare hy. Jag blir verkligen förbannad på det för att vi alla ser inte likadana ut och vi behöver olika produkter och jag tycker att det är jättedumt att man inte gör fler nyanser för att ja, alltså jag kan bara dra ett exempel att jag hade en tjej som jag dansade med som hade mörkare hy. Jag vet att hon alltid fick köpa liksom dyra foundations från MAC och så för att det finns inga budgetvarianter i så mörka färger och det gör mig riktigt förbannad. Så om någon som gör smink kollar på detta, fixa det där. Sen så köpte jag en olja som min mamma faktiskt började använda för väldigt länge sedan. Det är en olja / ett serum från Lumene och det heter Bright Now Vitamin C Dry Skin Cocktail. Och den här produkten är fantastisk om man har normal eller torr hy. Den ser ut så här, den är uppdelad liksom i 2 och så innan man använder den så skakar man den och så är det en pump och så ja. Och jag brukar liksom ta ut lite, dutta det runt näsan där jag är väldigt torr och här mellan ögonbrynen och sen så resten som blir kvar liksom smörja ut i resten av ansiktet innan jag går och lägger mig. För att ta en olja på morgonen kanske inte är det smartaste innan man ska sminka sig och så. Men innan jag går och lägger mig och när jag vaknar upp är hyn fantastisk. Och faktiskt när jag har någon finne så rengör jag det som vanligt med sminkpåtagning och sen tar jag min toner från Neutrogena som är väldigt stark och sen duttar jag på detta över och finnen, alltså den försvinner. Det är en produkt som jag verkligen rekommenderar för folk med normal hy eller torr, ja som sagt speciellt torr hy. Sen så köpte jag även ett nytt vit topplack. Och de här, jag behöver inte ens prata om detta, alltså det är den bästa uppfinningen som någonsin har gjorts. Så har jag inte nagellack nu bara för det. Ett topplack som är helt jävla underbart, det får alla nagellack att torka mycket snabbare och det ser ut som gelénaglar och de bryts inte av och ja, jag älskar det. Och eftersom jag shoppade loss så mycket på Kicks så fick jag med en extra produkt gratis. Och det är Serum in Oil Night från Bioterm och det är som ett serum man applicerar innan sin nattkräm. Så vi får se när jag börjar använda den eftersom jag är så tänd på den där oljan från Lumene. Och sen sist så, jag är medlem på en sida som heter Bazador där det kostar ingenting, man fyller i en profil och ja, med sina intressen och sen så då och då så får man erbjudanden antingen att testa någon produkt gratis och det de vill ha utbyte en recension på deras sida, alltså inte på någon blogg eller något eller att man ska snacka bra om det, utan man ger en ärlig, man ger en ärlig recension på produkterna man får testa och ibland så får man även erbjudanden som man betalar för men som är till ett förmånligt pris och det tycker jag är skitbra. Så om ni är intresserade kan ni anmäla er, som sagt det kostar ingenting och jag får inte betalt för att säga detta för att de skiter väl i vem fan jag är. Men i alla fall, det senaste jag har fått därifrån hämtade jag ut idag och det är från Swiss. Och det heter Swiss Beauty Pearls. Ja, det är helt enkelt som kosttillskott. Små fina lila pärlor. Så, ja, det är väldigt spännande faktiskt. Så man ska ta 2 stycken per dag, på morgonen och på kvällen. Och det ska hjälpa till att stärka hud, hår och naglar. Det finns mycket sånt här på marknaden. Originalpris på de här tror jag var 799. Sjukt dyrt. Som Bazador fick jag dem för 199. Så därför passar jag på att testa och se om det gör någonting för hud, hår och naglar. Det var allting för den här sminkhalen. Men ja, om ni undrar extra över någon produkt som vanligt så säg bara till så kan jag skriva en recension om det framöver när jag har testat det tillräckligt länge. Och om någon av er har någon av de här produkterna och har en åsikt om det, skriv jättegärna det antingen på YouTube eller på bloggen för det skulle jag uppskatta. Och så får andra se också vad ni tycker om det. Så ni får det jättebra så länge och ja, hej då!